Imorgon klarar han sig, men hur går det sen? De kämpar mot en sjukdom där det nu finns en smula hopp. Och så klarade sig det här laget, ett av dem, en liten stund till. Nyheterna med Lasse Bengtsson. Ett nyval i Sverige verkar nu rycka allt närmare. Inte imorgon, men rätt snart. Partierna ser ut att ha målat in sig i olika hörn med mycket stora svårigheter att komma ut. Imorgon kommer statsminister Carl Bildt att meddela i riksdagen att regeringen utlyser nyval om inte till exempel sänkningen av arbetslöshetsersättningen röstas igenom. Och det blir svårt. Carl Bildt ägnar kvällen åt att fila på sitt hittills viktigaste tal som statsminister. Imorgon spänner han musklerna och begär riksdagens stöd för sin politik. Men även om han klarar den omröstningen kan det snart vara bud på en ny, för käbblet mellan nydemokrater och moderater snurrar på ett nytt varv idag. Det är mellan just dessa partier konfrontationslinjen i riksdagen finns för närvarande. Sista turen handlar om löntagarfonderna, av alla frågor. Att nydemokrati av alla partier nu säger sig i en viss situation vara beredd att tillsammans med Socialdemokraterna permanenta löntagarfonderna. Det ingick inte i mina vildaste misstankar att detta skulle inträffa. Det där är ingenting alls att bråka om. Kom ihåg en annan grej. Frågan gäller den 2 juni, då kanske ni fattar vad det är. Nydemokratis partiledning verkar fulltankad med stresshormoner. Den moderata offensiven mot partiet har tydligen rubbat Nydemokratis cirklar. Partiet vill inte ha ett nyval, för ett sådant kan ju innebära att partiets maktposition i riksdagen försvinner. Om jag ger dig 10 gånger pengarna, hur mycket skulle du satsa på nyval under våren? Ja, det är inte mig det som jag frågar egentligen, utan det är faktiskt Carl Bildt. Jo, men du är en gambler, hur mycket skulle du satsa? Ja, jag vet inte, inte speciellt mycket. Carl Bildt har lagt ut kursen för fortsättningen. Antingen väljer Ny demokrati att inte rösta emot viktiga regeringsförslag, eller så får partiet ta på sig ansvaret för ett nyval. Om regeringen klarar morgondagen kommer nästa pers redan nästa vecka. Då handlar det om sänkningen av arbetslöshetsersättningen. Också det är en kabinettsfråga. De ägnar sig åt mycket. Så här kan du inte hålla på. Nej, jag försöker säga det åt dem också. Lyssnar de på det då? Det verkar tveksamt, men vi får se. Carl Bildt klarar omröstningen imorgon. Men den politiska krisen i Sverige är därmed inte ett avslutat kapitel. Mer snurr är att vänta. Ja, han får väl jobba länge i natt kan man misstänka, Robert. Det verkar ju överhuvudtaget ganska rörigt. Och dessutom har det ju kommit fram idag att genom ett brev på Villovägar att det är ganska lågt i tak inom Ny demokrati. Det är riksdagsmannen Lars Mokvist som skriver bland annat att Bert Karlsson stryper en fri debatt. Det låter ju inte så kul just nu. Det talades mycket om den här oron inom Ny demokrati i riksdagshuset idag. Och det byggde då på dels uppgiften att några nydemokrater skulle vara på väg att lämna partiet. Och dessutom att det finns från moderat håll ett aktivt intresse av att försöka få över nydemokrater på sin sida. Mm. Ja, att Carl Bildt själv är upprörd över Ny demokrati, det har ju framgått åtskilliga gånger de senaste dagarna. Men vill han egentligen inte ha ett nyval? Ja, vad man kan se nu är att moderater och socialdemokrater förmodligen skulle tjäna på ett nyval. Och tittar man på hur Moderaterna har agerat den senaste tiden, inte minst idag där Per Unckel var ute och Lars Tobisson, deras gruppledare i riksdagen, också var ute och markerade mot Ny demokrati. Så nog verkar det som att de krattar i manegen för ett nyval. Kanske bland annat för att inte minst då mobilisera de egna leden. Men småpartierna då, vad säger de? Ja, Folkpartiet och Centerpartiet, vad jag förstår då, så försöker de då att agera mer mot Socialdemokraterna. Och de hoppas fortfarande på en bred, stor lösning tillsammans med socialdemokratin. Men imorgon då? Det lär väl inte bli någon särskild demokrati då? Eller en särskild dramatik då? Vad tror du? Nej, men för en gångs skull kommer det att bli kul och intressant att lyssna på det som sägs ifrån talarstolen i riksdagen. Och det är vi inte så vana vid. Däremot omröstningen kommer inte att bli dramatisk. Ny demokrati kommer inte att lägga ner sina röster. Mm. Vad säger du då? Bert Karlsson var ju rätt ovillig att tippa. Blir det nyval eller inte i år? Vad tror du? Ja, jag pratade med Åke Pettersson, Centerpartiets partisekreterare. Han trodde på 50-50. Jag tror att det är lite större övervikt än så för nyval under våren.
Den 66-årige svenske sexturisten överväger att åka tillbaka till Thailand för att ställa sin förrätta för sex med en minderårig pojke. Det säger han idag till TT i den första längre intervjun sedan han kom hem för en vecka sedan. Att åka tillbaka är kanske den definitiva lösningen, säger mannen. Det är meningen att han ska omhäktas på lördag i Thailand. Mannen säger sig vara nedbruten. Han känner sig förföljd och uthängd för att statuera exempel. Mannen vet vilket brott han begått, men påföljden spelar ingen roll för honom längre, säger han. Minst 14 personer omkom idag och 26 skadades vid en häftig brand i ett hotell i Chicago. Hotellet är en fyravåningsbyggnad där det mestadels bor fattiga, och det var dramatiska scener när hotellets boende kastade sig ut genom fönstren för att rädda sina liv. Och det kommer nu varje dag allt mer dramatiska uppgifter om tillståndet i den isolerade staden Srebrenica i östra Bosnien. 60 000 invånare och flyktingar lever där i svår nöd. Tusentals direkt i snön på gatorna, utan vinterkläder. Det har ännu inte kommit ut några bilder från Srebrenica av förståeliga skäl. Vi kan bara förlita oss på vittnesmålen från de som har varit där. The most of people we met didn't eat for the last three days. We saw children escaping from other villages, running in the streets, crying because they were tired, hungry, afraid. We saw a lot of wounded children in the hospital that actually the doctors couldn't even take care of because they were overwhelmed. Hjälpen, den borde ha varit på väg sedan länge. Den bosniske serbledaren Radovan Karadzic försäkrade idag att hjälpkolonnerna skulle få passera. Men en gång sprack det på att lokala serbiska befälhavare la hinder i vägen i sista stund. Only the trucks with humanitarian aid can pass through Srebrenica. Okay, can you tell them that I'll have to try to get the authority to allow the trucks to go through as such without the escort? Ja bi vas molio da požurite, jer ja imam naredbu da što hitrije radim. Radi se o vremenu. Okay, tell them thank you very much and I'll get right on to it. Srebrenicas befolkning sägs att 10-dubblats till 60 000 sedan flyktingar från trakten sökt sig dit. Bort från striderna mellan serber och muslimer. Många har bara några filtar med sig mot vinterkylan. Andra inte ens det. The situation is the most catastrophic I ever saw in former Yugoslavia. It really appeals to anyone who sees it. It's a kind of nightmare. Idag åkte både den serbiske ledaren Radovan Karadzic och Bosniens president Alija Izetbegovic till New York för att fortsätta de avbrutna fredsförhandlingarna där. Ibland stöter man ju på med personer som påminner en om att ens vanliga vardagsproblem oftast är rätt triviala och att man egentligen kanske borde klara av dem lite lättare. Ni ska få träffa en sån familj nu, apropå en film som snart har Sverigepremiär. Filmen heter Lorenzos olja och den handlar om en familj med en obotligt sjuk son. Men där familjen hittar en olja som bromsar sjukdomen. Den här sjukdomen heter ALD. Den drabbar pojkar. I Sverige ett 50-tal. En av dem är Adrian. Adrian, ligger du skönt? Kan du... Ja... Kan du svara ja? Mm. Ja, det var inte riktigt skönt kanske. Eller? Kan du blinka två gånger? Är det skönt? Ja, det var bra. Mm. Sträck ut dig igen. Tioårige Adrian Nyström i Stockholm har en ovanlig sjukdom med ett mycket tragiskt förlopp kallad ALD. Den vita substansen, myelinet, som sitter utanpå nervtrådarna bryts ner. Nervkommunikationen slutar att fungera och kroppens olika funktioner försvinner en efter en. Idag kan Adrian inte tala. Han är blind och förlamad. Nu får du först träna på. Hålla huvudet då. Kan du det? Lyft upp huvudet då. Lyft på huvudet, Adrian. Ja. Och kom igen då. Lite bättre kan du. Fram till 5 års ålder var Adrian en frisk liten kille. Sen smög sig sjukdomen på. Det tog knappt ett år. Det allra svåraste, det är saknaden efter den friska Adrian.
Det är oacceptabelt alltså att han inte finns och är frisk. Det andra, det praktiska och det arbetsamma och det där eviga vårdandet, det kan man leva med och stå ut med, men att den friska Adrian inte finns mer, det är svårast. Det tog 10 månader för läkarna att förstå att Adrian var allvarligt sjuk. Först på Sankt Görans sjukhus började man närma sig rätt diagnos. Det besked jag fick där, det var att han antingen hade en hjärntumör eller en allvarlig psykiatrisk sjukdom eller en neurologisk sjukdom. Och det var ju fruktansvärda besked, men samtidigt så var jag lättad, för att det var äntligen någon som tog mig på allvar där, som såg min oro och att Adrian faktiskt var sjuk. Men trots att Adrians sjukdomsförlopp kanske kunde ha stoppats upp mycket tidigare om rätt diagnos ställts i tid, är inte Harriet Nyström bitter idag. Det tillhör inte min natur att bli bitter, utan jag blir arg och jobbar istället för att det här inte ska hända igen. Det som gjorde att Adrian inte dog av sin sjukdom var upptäckten av en speciell vegetabilisk olja kallad Lorenzo's Oil. En upptäckt vars historia till och med nu blivit film i USA. Harriet Nyström har startat en förening för att sprida information om ALD-sjukdomen som drabbat ett 50-tal pojkar i Sverige. Men hur ser framtiden ut? Ensamstående mamma Harriet med 4 barn, varav Adrian är ett. Ja, jag är förhoppningsfull. Jag ger inte upp. Utan nu går jag och pluggar på komvux och satsar på att söka till läkarlinjen för att kunna jobba med det här då. Och ja, det finns inte något annat att välja på egentligen för mig. Jag vill tillägga också att den här filmen Lorenzos olja som det talades om här, som alltså var medicinen, den har premiär i Sverige i slutet av den här månaden. Ett högt diplomatiskt avhopp till Sverige. I morse överlämnade sig Kinas generalkonsul i Sankt Petersburg och hans hustru till polisen i Stockholm. De kom hit med båt och hade 2 veckors turistvisum. Det kinesiska paret har placerats på hotell i väntan på att Invandrarverket ska förhöra dem om skälen till deras asylansökan. Och i generalkonsulns eget land, Kina, är folkkongressen igång. Trots stora ekonomiska problem ska Kina satsa på ett effektivare och modernare försvar. Det sa Kinas försvarsminister idag på folkkongressens andra dag i Peking. Under folkkongressen har också långtgående planer på en privatisering av statliga industrin presenterats. Men privatiseringarna ska ske under det kinesiska kommunistpartiets politiska kontroll. Said al-Salmi, 17 år, är död. Han sköts i bröstet av israeliska soldater i flyktingläget Khan Yunis i Gazaremsan tidigare idag. 70 palestinier skottskadades, de flesta i benen, i vad som beskrivs som de hittills i år blodigaste sammandrabbningarna på de ockuperade områdena. Oroligheterna i Gaza fick premiärminister Yitzhak Rabin att avbryta sitt besök i USA. Sedan december har över 100 palestinier och 10 judar dödats i oroligheterna efter utvisningen av 400 palestinier till Libanon. Trupper på båda sidor om gränsen är i högsta alarmberedskap. Enligt en polsk journalist som just kommit från Nordkorea förbereder sig befolkningen i den nordkoreanska huvudstaden Pyongyang på luftangrepp. Gränserna är stängda, telefonerna fungerar bara sporadiskt. Efter 7 på kvällarna försvinner elektriciteten och det är ovanligt mycket soldater ute på gatorna. Just nu pågår en årligen återkommande militärövning i Sydkorea i vilken USA deltar. Då brukar Nordkorea trappa upp ordkriget. Men enligt den polske journalisten Krzysztof Darewicz är retoriken häftigare än vanligt i år. Vad betyder EG för kvinnorna och jobben? Ja, i Sverige ser ju många kvinnor EG som ett hot. Men riktigt så ser man det inte överallt. EG har faktiskt flera projekt på gång för att underlätta för kvinnor att komma ut på arbetsmarknaden. Och det är idag inte det lättaste i till exempel Spanien. De gör stor skandal i den lilla byn Villafranca, mitt i Spanien. Alla vet var de håller hus.
De galna kvinnorna som vägrar vara hemmafruar. En principio mi marido no lo vio muy bien. Tuve que vencer muchas barreras porque bueno, estaba acostumbrado a estar en casa y que todo se lo pusieran hecho y un poco machista. Por hacer algo más en la vida que estar en la casa metida, cuidando de los hijos, cuidando del marido y sin tener ningún agradecimiento por ningún lado. Palmira fick idén till kooperativet som fått namnet Santa Lucia. Hon blev allt mer uttråkad i sin lugna tillvaro som hemmafru. En tillvaro som över hälften av spanska kvinnor i hennes ålder delar. En limpiar tardas poco en hacer la comida, tardas poco tiempo. Entonces luego qué haces? Estar de paseo, estar, no sé, perdiendo el tiempo. No se me ahogaba estar aquí metida porque no hace falta estar todo el día restregando con un paño. No estando limpio no sobra. Några grannfruar tyckte likadant, men att få jobb var inte att tänka på. Spanska arbetsgivare anställer hellre män än kvinnor och enda utvägen var att skapa sina egna arbeten. EG ställde upp med lån och stödpengar via en organisation ledd av en kvinna från Filipstad. Man vill alltså ut och arbeta men man hittar inget jobb. Och deras enda möjlighet är att kunna arbeta. Och om de dessutom har studerat så vill de ju oftast kunna använda sina studier till någonting. Då måste de starta eget. A la una, nos vamos a casa. Preparamos la mesa, preparamos ya la comida, comemos, recogemos otra vez corriendo y a trabajar. Y cuando salimos a las 7, pues no sé, hay que planchar la ropa, hay que hacer la comida si no se puede del día siguiente, hay que ir a la compra. Palmiras son Raúl går på dagis för 300 kronor i månaden. Y ahora las dos, triqui, tri, tri, tri. Och här hittar vi ännu en kvinna som skapat sitt eget jobb. Porque aquí en los pueblos o te las buscas tú, te lo montas tú o... Para guarderías pues no hay ninguna municipal, entonces pues tienes que hacerla tú. Hon tar hand om 24 barn i det här rummet. Nästan alla har mammor som är hemma. Det är tradition att ändå lämna barnen på dagis. Men allt fler unga kvinnor söker sig ut på arbetsmarknaden, uppmuntrade av EG. Det skulle vara bra om Sverige gick med, tycker jag, för att Sverige har så mycket att lära ut till andra länder. Det finns så många program inom EG nu, utbyte till exempel som vi jobbar med. Där vi ju aldrig kan ha en utbyte med Sverige naturligtvis, eftersom Sverige inte är med i EG. Poco a poco lleva cambiando porque las generaciones más nuevas de chicos pues ya lo ven de otra manera. Men i byn Villa Franca tisslas och tasslas det fortfarande. Här hemma har det varit en dramatisk hockeyafton. Idel nervdallrande matcher och en av dem gamla storlaget Djurgården mot årets dominant Västerås på Hovet i Stockholm. Det blev en tuff och tajt match mellan Djurgården och Västerås på Johanneshovs isstadion ikväll. Djurgården körde på bäst i början och snubblade sig också så småningom fram till ledning med 1-0 av Jens Öling. Och det blev man ju rätt så nöjda med. Fast bara lite senare så spelade Västerås med en man mer och då gjorde Paul Andersson 1-1. Och det blev västeråsarna också rätt nöjda med. I andra perioden blev det riktigt tungt kroppsspel och kampen om 2-1 målet hårdare. Kent Nilsson spelade in till Magnus Jansson, men det behövdes två västeråsare i utvisningsbåset innan samme Magnus Jansson kunde pucka in 2-1 efter drygt halva andra perioden, och det var ju festligt värre för Djurgården. Och här började också domarna tappa greppet om matchen, och sen blev det Djurgårdens tur att spela med två man mindre på plan. Men Thomas Öster under Djurgårdsmålet, han spelade så här bra. Och Västerås kunde inte göra 2-2 förrän en bit in på tredje perioden av Sergej Fokin. Och det sank ju visserligen ner, men Djurgårdens Kenneth Kenholt gjorde 3-2 i slutet på matchen, och Djurgården tvingar fram en tredje match mot Västerås i kvarten. Ja, resultaten alltså. Djurgården-Västerås 3-2.
Leksand Brynäs 4-5, Luleå Färjestad 5-4 och Modo Malmö 2-4. Och allt det här betyder då att Brynäs är det enda lag som på Leksands bekostnad är klart för semifinal. De andra lagen spelar sina ödesmatcher nu på torsdag. Och nu ska vi ta en titt på någonting som vi storstadsbor inte har varit bortskämda med, men som vi kan tacka Sveriges ornitologer för. När mörkret sänker sig över Stockholm så hör man honom. I ett litet skogsparti några hundra meter från TV4. En ensam bergljushanne som mutat in sitt revir här, mitt i storstan. När solen är på väg ner bakom träden så vaknar bergljuvens vårkänslor. Bergljuven är en av våra största rovfåglar med 1,5 meter mellan vingspetsarna. Storstan erbjuder gott om lättfångat byte. Och nu försöker han locka en hona att dela stadens överflöd med honom. Bergljuven, för 15-20 år sedan nästan utrotad från Sverige, är på väg tillbaka. Ja, de senaste 10 åren har Sveriges fågelvänner fött upp och planterat ut inte mindre än 1500 bergljuvar. Och det får man väl tacka för faktiskt. Det är nästan som man är frestad att gå upp och kika efter den här. Ja, man ska nästan göra det. Vårtecknen, de blir ju allt fler och fler som sagt. Men det ser dessvärre inte ut som vi får så mycket vårsol under de närmaste dagarna. Se vädret om en liten stund. Imorgon öppnar konstmässan i Sollentuna utanför Stockholm. Det är ett vårtecken det också. Redan ikväll gavs en försmak i form av en happening. Här ska ni få se på egendomligheter. Det är alltså den 61-årige ynglingen Kjartan Slättemark som var ansvarig för en så kallad live art performance. Han hade alltså målat direkt på levande modellers dräkter och det verkar ju de glada för. Och han också för den delen. Det kan alltså bli full fart på konstmässan i Sollentuna om man ska döma av kvällens genrep i alla fall. Det var våra tisdagsnyheter. Imorgon är det som sagt förtroendeomröstning om regeringens ekonomiska politik och statsminister Bildt sitter och knepar och knåpar i riksdagen som bäst nu. Imorgon är det meningen att han ska finnas om man orkar upp i godmorgonsoffan. Dessutom där Socialdemokraternas Sten Andersson. Och inför Europacup-matchen, IFK Göteborg, PSV Eindhoven, det gäller alltså fotboll då, en av Sveriges mest meriterade spelare, Ove Kindvall, och den framstående konstnären Filip von Schantz. Vi tackar för ikväll.